Vad skulle du säga är liksom det mest våldsamma du har varit med om? Det var när jag fick en kudde över ansiktet och jag inte kunde andas. Så jag trodde att jag skulle kvävas. Mina syskon var där och försökte liksom putta bort dem. Jag har inte riktigt några så här starka minnen utav min barndom egentligen. Det blir bara liksom för mycket att hantera. Jag är glad för det som har varit, men också ledsen över att det har behövt vara så. Det kändes som att jag växte upp tidigare än vad jag borde ha gjort. Lite som att man har hoppat över barndomen som ett barn ska uppleva. Känslan jag hade under uppväxten var främst att jag kände mig hela tiden rädd. Och jag blev väldigt tillbakadragen och blyg. På grund av att jag var alltid rädd att göra fel, alltid rädd att bli bestraffad. Jag har växt upp med mamma, pappa, då min lillebror. Fattigt till en början, vi flydde till Sverige. Jag var väldigt sprallig, mycket energi. Jag var busig, hittade på en massa dumheter. Men jag var väldigt omhändertagande av mina syskon. Jag älskade dem mer än allt. Utåt sett hade jag en väldigt fin familj. Vi bodde i ett fint hus, i ett fint område. Men jag hade inte så många vänner. Jag hade få vänner. Och det var ju ingen som visste hur min mamma behandlade mig. Hon kunde bli arg för små saker. Om man spillde ut ett glas vatten, sa man någonting fel, kunde hon bli arg. När hon blev arg så försökte man alltid anpassa sig till henne. Försöka vara så liten som möjligt. Och min pappa hade ingen aning om vad som hände. Han såg ingenting, han märkte ingenting. Det började väl med att min mamma hon är bipolär, så att hon fick en episod så jag var tvungen att ha någon annanstans att vara ett tag. Jag gick i 3:an och sen så såg jag min socialsekreterare på skolgården och jag förstod ju direkt att det var någonting på gång. Så jag drog löpet, sprang och gömde mig, blev hittad. Han förklarade att mamma har packat en väska till mig. Väl framme i familjen så träffas vi liksom i hallen. De berättar att de är vana med att ta barn och de är enligt dem själva en jättebra familj och det var de till stor del. Men de var väl väldigt tydliga med från början liksom att de verkligen brydde sig om oss och att de verkligen ville oss väl. Och att deras liksom ilska, för det kunde vara liksom att vi hade gjort någonting i skolan som vi inte fick göra eller vi hade gått ut från våra rum för tidigt eller något liknande. Och då kunde de liksom så bara höja rösten och säga åt oss på skarpen att gör inte så. Men jag kunde väl känna att vad jag än gjorde i princip så var det liksom fel. Jag vet att jag aldrig vågade liksom varken säga eller berätta när jag hade gjort någonting som inte var rätt. Så det var väldigt svårt att veta vad man skulle göra i alla situationer i princip. Sen blev det väl ganska så snabbt ändå, alltså fysiskt. För de var ju så mot sina egna barn också, så det var inte bara vi. Alltid funnits våld, vare sig det var mot mig eller mamma. Det var så han förklarade att han uttryckte sina känslor. Jag behandlades som en slav åt honom. Jag kunde ta av honom strumporna, vika hans kläder, städa, tvätta, passade mina syskon. Jag blev slagen varje dag. Det kunde vara allt från att jag gjorde någon liten sak till att jag blev ledsen. Så det var nog våld varje dag. Det var ju någon gång som jag hade migrän så jag låg uppe på övervåningen i mitt rum i min säng och vilade. Och så stormade hon upp och drog ner mig på marken från sängen och sa du måste gå ner och städa och dammsuga. Och jag ville inte det för jag hade så ont i huvudet så jag ville bara sova. Men då blev hon jättearg och visste att jag kan inte trotsa henne så jag gick mot dörren och så tog hon tag i mina armar och tog sina knän mot baksidan av mina knän och försökte putta ner mig från trappan och sen så släppte hon bara så jag föll ner från trappan. Och sen så gick hon in i badrummet, jag gick och dammsög i köket och jag grät under tiden
Och sen så kom hon tillbaka in i köket och frågade vad som hade hänt. Och då sa jag att du vet vad som har hänt. Du vet vad du har gjort. Och hon var helt förvånad över hur jag kände och sa att hon älskade mig jättemycket. Och hon var helt som en normal mamma. Våldet syntes på väldigt mycket sätt. Det var en gång som jag inte hade städat efter honom i köket. Och han hade kommit hem igen och maten stod kvar på bordet. Och då så drog han av sig bältet och började utdela slag mot mig. Det mest våldsamma jag har sett. Då går han in med mamma i toaletten. Jag och min lillebror står utanför. Sen hör vi bara mamma skrika. Och så ser vi att det kommer blod genom dörren. Och hon ligger ner. Sen kommer hon ut till oss. Hon hade fått jättemycket slag mot ansiktet. Så hon sväljer det och sen så frågar hon oss: är ni hungriga? Vad vill ni ha för mat? Och de bilderna sitter kvar i mig än idag. Jag kommer liksom ihåg det här liksom som leder upp till det. Liksom att det är väldigt högljutt. Det är väldigt så här, det kan flyga en toffel eller det kan flyga någonting annat. Och sen så bara typ blir det för mycket och jag typ stänger av. Vad skulle du säga är liksom det mest våldsamma du har varit med om? Det var när jag fick en kudde över ansiktet jag inte kunde andas. Så jag trodde att jag skulle kvävas. Mina syskon var där och försökte liksom putta bort dem. Eller en annan gång när jag hade varit för lång tid i duschen typ och jag skulle upp från källaren och hon puttade ner mig liksom ner för trappan igen. Men det var också sån svår balans att vi hade det väldigt bra liksom när det inte var liksom så, när de inte var irriterade eller på dåligt humör så var det liksom, ja, men vi åkte på semestrar och vi var utomlands många veckor varje sommar och gjorde roliga saker och gjorde jag bra ifrån mig i skolan så fick jag belöningar och liksom så här. Så det var väldigt bra samtidigt som det var många grejer som liksom bara så här helt gick överstyr. Jag får ofta bilder i huvudet från när jag var liten och jag inte vågade sova på nedervåningen så ropade jag på att få sova där uppe. Men hon kom inte ner. Och sen så när hon väl kom ner så var hon så trött på mig så att hon tog tag i mina händer och tvingade mig att gå framåt och gå upp för trappan. Och när jag var så rädd så att jag inte vågade röra mig, jag kunde inte röra mig överhuvudtaget, så la jag mig bara i trappan i fosterställning och då sparkade hon mig och sparkade och sparkade och sparkade tills min lilla syster skrek. Ja, alltså det som var grejen var att jag vågade inte berätta någonting. SOS kom ju varje halvår och pratade med oss och frågade hur det gick och så där i familjen. Och vi satt på övervåningen, de var på nedervåningen. Jag vågade liksom inte säga någonting för om jag hade berättat och de skulle ifrågasätta det här till familjen så vet inte jag vad de hade gjort med mig. Sen när mamma var så pass frisk att vi kunde komma hem så var det faktiskt min lillebror som berättade för mamma om en händelse. Och sen så började min lilla syster fylla i och sen så kom jag och fyllde i liksom. Och mamma tog det här på väldigt stort allvar så hon ringde polisen liksom direkt morgonen därpå. Sen var det en rättsprocess som följde under året som kom efter det här då. Jag är nog väldigt ärrad från att då som barn, den som ska älska dig mest är din förälder. Och det är nog den som har skadat mig mest. Så jag har väldigt svårt att släppa in folk i mitt liv. Jag är väldigt stängd av mig. Det har påverkat mig på många sätt skulle jag säga. Jag är väldigt medveten om min omgivning. Vill alltid vara perfekt så att jag inte blir bestraffad. Jag gillar inte sociala sammanhang för att jag är alltid rädd att göra fel. Och när jag gör fel så känner jag otroligt mycket skuld och skam. Jag visste vad de var kapabla till bakom stängda dörrar. Och nu när vi hade liksom
dragit in någon annan i det här kändes det som att de skulle liksom ha tappat alla spärrar. Jag mådde väldigt, väldigt dåligt. Det slutade med att jag blev inlagd på akutpsykiatrin. Jag var ganska traumatiserad så att jag liksom såg silhuetter av människor som gömde sig bakom hörn och krön och liksom bara i periferin hela tiden så kunde jag liksom se en skepnad som kollade på mig. Och så fort jag såg en viss bil så kollade jag registreringsnummer för att se om det var dem. Och samma sak för mina syskon, att jag var liksom rädd för dem och när de skulle gå hem från skolan, för vi gick inte samma skola, så var det så här att jag var väldigt liksom uppe i varv hela tiden och på min vakt typ. Jag polisanmälde min mamma. Jag tror att jag var 14 och då hade jag inte bott med henne på ett år och inte träffat henne på ett år. Men det tog väldigt lång tid för mig att ta det beslutet för att jag var fortfarande i den processen att inse vad som hade hänt, förstå vad som var rätt och fel, hur ett hem ska se ut, hur man ska må i ett hem. Polisutredningen ledde inte riktigt någonstans för att det var ord mot ord. När jag fick det beskedet att hon inte skulle inte ens gå till rättegång, så fick jag direkt meddelanden från min mamma. Se här, jag har inte gjort någonting fel. Jag har inte misshandlat er. Jag har en väldigt positiv inställning till hela mitt liv och jag är liksom inte arg på den här familjen på något sätt. Utan jag känner att de gjorde det de trodde var rätt utifrån vad de har varit med om och jag hade bara otur att hamna däremellan liksom. Idag mår jag bra. Jag har folk som älskar mig runt omkring. Såklart har jag en spår kvar fortfarande. Men det är något jag ständigt jobbar med. Jag mår bättre för att jag känner mig fri. Jag känner mig inte instängd. Jag känner mig som mig själv. Men det är fortfarande vissa delar som påverkar mig fortfarande. Jag tänker alltid en extra gång över vad jag gör i sociala sammanhang och hemma också. Men jag mår mycket bättre än vad jag gjorde när jag bodde med henne.